sända i egen Twitch liksom, då måste man sitta flera timmar per dag. Men det är ju samma sak för de som kollar, de måste ju också kolla flera timmar varje dag. Ja, men det är därför man riktar in sig på att på att göra videos för barn. För barn har tid att titta, det är det. Mm. Det är barn som har tid. Jag menar, går, ja, egentligen. För att jag menar, de flesta skiter vi säkert i högstadiet och sånt där. Jag menar, det gjorde ju jag, men jag spelade ju CS istället för att kolla på den jävla stream. Jo, men det är inga kids som orkar spela idag. De sitter bara och kollar på Twitch istället. Ja, det är typ nästan så. Fast när jag kom till träningen, det var ju så jävla sjukt. Det är ju fyra tränare där. De är ju typ, vad är de, 17, 18 år eller någonting. Nej, de är fem tränare, men fyra av dem i alla fall. Mm. Alla satte sig ner med sina mobiler istället för att trycka, för att PUBG på mobil har ju precis släppts. Så de satt och spelade hela träningen. Vänta nu, och PUBG? PUBG har... Nej, PUBG har släppts på mobil. Nej. Jo, det här tror jag inte på. Nu ska jag kolla upp detta. Jo, det var legit, sa de också. De sa, använd ordet legit. Det släpptes i USA för en dag sedan. PUBG Mobile is live on Android and iOS. För att... Åh, herregud. Men vad fan... Det är legit. Jag tror det var 700 meg. Jo, 892 megabyte download. Jag ska fan prova. Du måste... Ja, du, Android 5, bla bla bla. Minst 2 gig RAM. Men det klarar ju din nya. Ja, det är bara att testa ladda ner. Det är typ... Ja, jag ska prova. Men, då, för du vet, det fick jag ändå att fundera, för att alla de här yngre kidsen som var typ 10-12 bast som de skulle träna, de sprang ju runt i cirklar och hade skitkul. Medan de här 17, ja, 16-18 åringarna satt med sina mobil. Ja. Och jag trickade ju såklart. Jag var ju den enda som var seriös där, och jag hatade alla och gav blickar. Ja, men jag känner också det. När man är på träningen och folk inte tränar liksom. Det är bara drygt. Jag hade en enda svettdroppen där inne, kan jag säga. Ja. Eller de kanske svettades av PUBG, det är ju rätt hetsigt. Ja. Så de satt och spelade. De satt och spelade. Ja, men det är samma sak. När jag var på träningen, och då var det ju liksom... Då höll de ju på att köra parkour och grejer, och jag försökte hålla på med tricking. Ja. Det var ju också skitirriterande. Det är hemskt. Ja. Nej, men alltså... Sen så måste man ha en ganska bra dator för att kunna streama också. Och du måste ha bra internet för den delen. Ja, det måste man verkligen ha. För att du laddar ju liksom upp en så högupplös bild typ hela tiden liksom. Det är ju det. Jo. Nej, frågan är om man verkligen ska tjäna pengar. Nej, men alltså jag ser väl så här. Man kan göra någonting för att man tycker det är kul. Och sen så om det bär iväg lite grann, då kan man ju liksom se en trend och se vart det går emot. Jo. Och ser man en trend, ja, men då kanske man lägger ner lite mer än bara för att det är kul liksom. Och vill alltså, att det går ännu längre, så är det bra. Ja, är man bra på ett spel, då tycker jag att man kan lika, då kan man ju lika väl satsa lite på det. Det är till exempel han i Cloud9, Shroud heter han. Mm. En av världens bästa CS-spelare. Och ute på turnering, de är ute på turnering hela tiden nu. Förut var det ju liksom två stora turneringar per år. Mm. Nu är det ju nästan varje vecka de måste till en ny stad och sitta och spela inför publik. Mm. Han tröttnade ju på det där, la av hela CS, och sen sätter han sig hemma, startar Twitch och börjar spela PUBG. Nu är han ju bäst i världen på PUBG. Ja. Och då sitter han hemma och tjänar nu mer pengar och slipper liksom... Han har 1,2 miljoner prenumeranter på bara YouTube. Mm. Och då håller han knappt på med YouTube. Ja. Det är alltså han... Det är, inget, ja. Det är bara PUBG. Bara PUBG hela tiden. Ja. Han sitter bara och spelar varje dag.
Vet du vem, men det är också för att han var ju säkert lite stor från början liksom. Jo, han var ju stor inom CSGO, men jag menar det finns ju ändå 50 pro-spelare inom CSGO. De är ju ändå liksom 10 klaner som hela tiden fightar som toppen. Ja. Här är de ju ändå 5 pers plus en reserv, så att de är ju ganska många. Och han var ju bara en av dem, och nu är han blir mer känd inom ja, hela världen, man ska säga, för att han hoppade av. Ja, det är ju komiskt egentligen, men det är ju så det är. Vet du vem Ninja är? Ninja. Mm. Jag söker på Ninja här på internet. Då får jag upp Ninja, 5,2 000 prenumeranter på YouTube. Ninja. Han är en Twitch-streamer. Ja, okej, okay, jag ser där. Fortnite. Han har ju spelat spel typ hela livet liksom. Och Ninja and Drake play Drake. ja, han mötte Drake i en Fortnite-match. Och alltså han, Ninja var fett känd och ganska rik innan, men alltså hans Twitch-konto har ju exploderat, så han är ju miljonär idag liksom. Ja, här spelar han ju med Shroud också. Jaha. I Fortnite. Ja. Men vad fan. Men alltså grejen är att Ja. Ninja är ju, anledningen till att Ninja är känd är för att han är ganska skön, och sen så är han ju jävligt duktig liksom. Och Ja. han ser ju ganska snygg ut också för den delen liksom. Alltså man kan ju säga vad man vill om det betyder någonting eller om det inte gör det, men jag tror ändå att det betyder lite grann Det faktiskt. betyder lite. Ja. Det är... Men han har ju typ såhär varit på sjukt mycket intervjuer nu om typ såhär hur det är att vara Twitch-streamer och hur det är att vara gamer och hur mycket pengar han tjänar och vad det innebär och du vet allting sånt typ. Men han är fett jordnära och typ bara nej, jag sparar alla pengar och jag skänker lite pengar till typ djur som behöver stöd såhär för typ såhär alltså övergivna djur och sånt. I don't know. Så han verkar som en jävligt skön snubbe liksom. Och i alla fall, det han sa var att han slutade ju inte skolan. Han hade ju bra betyg i skolan och såg till att alltid liksom hänga med och så. Och sen på sin fritid så såg han till att spela, men det var liksom, skolan kom alltid i första hand och han gick till och med på college liksom i USA. Medans han höll på med sin gamingkarriär. För det är många som är så här att de typ måste hoppa av skolan för att spela liksom. Men här är ändå en snubbe liksom som var kvar i skolan och gjorde allting sånt och sen ändå lyckades. Så att det är ändå så här en bra förebild för kids som typ tror att man måste sluta skolan för att gamea. Fan, Ingemar tyckte att jag borde skapa en podd. Men vadå? Är det sånt man gör eller? Nu för tiden? Jag vet inte. Men allting vi sitter och pratar om är att man ska ut på internet. Man måste ju vara uppkopplad till Du har ju allting. internet så det är kört. Men Det är så jävla vad kass fan? uppkoppling hos dig. Men det är liksom, man måste antingen ha något jävla konto någonstans och göra någonting. Eller så, Det är ja. så jävla jobbigt liksom. Kan man inte bara få vara? Ja. Kom som du är. Kan vi inte göra en egen streamingtjänst? Kom som du är. Men då kommer vi miljonärer att slå igenom igen. Eller Och ja, eller inte igen. då måste vi hålla på och liksom skapa konton och grejer. Slå igenom igen. Fan. Ja, just det. Sist vi var världskända, men vi kände inte för det. Så vi hoppade av. Just det, den gången. Det var den gången. Men du, Ja. ska vi spela något spel eller? Ja, Klockan är kanske. 10. Ja. Jag Men du, vad sitter fan, du är, men jag tänkte prova det här PUBG lite snabbt på mobilen nu. här. Ja, gör det. Men du, vad fan, du och jag skulle ju kunna ha en podd där vi bara sitter och snackar skit så här ibland på morgonen. Har du inte spelat in det här vi har precis sagt då? Jo.
Så nu har vi en podd. Den ligger igen uppe på YouTube. Podd med Micke och Per. Ja, okej, nu googlar jag. Okay, nej, det finns. Okej, den ligger inte uppe. Nej. Oj. Alltså. Om man skriver YouTube väldigt snabbt, då kommer du inte in på YouTube. Då kommer du in på någonting annat som du inte vill komma in på. Ja, men det är för att du har sökt på YouPorn så mycket som du kommer in på det. Jag hade velat komma in på YouPorn. Jag kom in på YouPub. Pubhub. Pubhub. Det är jävla... Först istället för porr är det bara så pubis hår. Oj. Har du lagt upp något nytt då? Vet du om att det är väldigt svårt att söka på dig? För att jag vet inte hur du stavar ditt namn. Mikeyboy. Mikeyboy sitter ihop. Nej, det är ju så här, faktiskt. Eller ett E. M-I-K-E-Y och sen B-O-Y. Ja, men jag skriver Mikeyboy. Ja, men det... Jag är det finns ju hur många Mikeyboy som helst. Ja. Det roliga är att alla är under 10 här. 10 år? Ja. Ja. Ja, alltså grejen är att jag skulle ju kunna heta Trust Issues också, men det känns jävla farligt att heta det. Fan vad min stol laggat igen. Så. Det enda sättet att få tag i dig är att jag måste skriva Mikeyboy, så måste jag skriva Oculus. För du har en video med Oculus Rift. Du kan ju liksom skapa ett konto och följa med. Skapa ett konto. Nu måste du skapa ett konto och följa mig. Då har jag 9 subscribers. Jag tänkte att det kommer upp i 10 subscribers ska jag göra en video om hur jag lyckades få 10 subscribers. Åh, oh, herregud. Jag är på väg in. Full fart. Du har nu 9 prenumeranter. Uff. Oj, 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 det är bara en kvar och sen ska jag lägga upp en video om hur vänta. Jag blev... Va? Jag har 2 konton. Wow. Jag ska se om jag kan komma in på den andra också. Jag har ju... Lili, logga in. So you might wonder, who are my followers? Well, first we got Per and Per's other account. And then it's my mom... And this weird guy called Eric who lives down the street from me. And then some random dude that I don't know. And a guy from India. Jag vet inte. Whoa, jag är inne nu. Vänta, har du glömt? Ange det senaste lösenordet, testa ett annat sätt. Har du en Samsung? Ja. Kolla din Samsung, okej. Vadå legit? Det här är ju hur jävla laggigt som helst. Ladda ner det nu. Jag ser för först. Vänta nu, är det här med folk som spelar på datorn också? Nej. Det kan det väl inte vara. Nej, det skulle ju fan vara orättvist. För det ska Fortnite vara. Oh my god, det är så jävla buggigt. Det här är inte legit. Det här är helt åt helvete. Ja, vad ni än gör, ladda inte ner PUBG på mobilen, för det här är fan hemskt. Man får ju cancer i ögonen. Alltså, jag typ strafar åt höger utan att ens röra mig. Alltså, jag vet fortfarande inte hur man stavar till Oculus. Nej, jag sökte på dig. Du vet att det finns folk på Twitch som sitter och streamar mobilspel. Hur sjukt är inte det, eller? Ja, då kan man ju sitta och göra i skolan på rasterna. Inte för vad den, men du har ju 10 subscribers. Och jävlar, jag får börja knåpa på en video i eftermiddag. Nu jävlar.
Var det inte Thomas som la upp typ en bild när, eller vad fan, en video när han kör uppe typ på bakhjulet? Det var ju skitlänge sedan. Nej, det var hans bror. Det var hans brorsa. Mm. Så fick han typ 60 000 views bara för att det stod typ Peugeot Speedfighter eller någonting. Ja. Nej, det här var helt åt helvete. Hur avbryter jag det här? Thomas har ju 100 subscribers. Ja. Men han har ju lagt upp en del parkour-videos under åren. Ja, faktiskt. Jävlar, det står ju... Jo, men Peugeot Trekker stunts, det är på hans konto. 139 000 views. Mm. Fåneri 2007. Ha! Det är en hel del. Fan, vad tönt är den här. Alltså, jag kan inte ens gå ur. Jag kan inte ens avbryta det spelet. Nej, det är ju det som är grejen. Okej, nu. Ja, faktiskt. Han har ju lagt upp parkour-videos för över 10 år sedan. Det blir så här OG. Ja. Du vet att på mina gamla parkour-videos, på mina andra konton, har ju jag typ 2000 views i alla fall. Mm, nice. Ja, ni har fabriksjakten här. 2,3 000 views. Nice. Jag la ju upp back in the day sen. Det var allt. Jag tog bort allt, tror jag. Mm. Terminationen. Vad är filmer? Nej. Musik. Jag vet inte så YouTube fungerar. My channel. Men du, tänk så här. Jag har inte. Nu tänk så här. På en dag har jag fått 36 visningar på en av mina videos. Ja, det kan vara jag som råkar trycka på gången. Men ja. Så att det är ändå liksom, och jag märker ett tema. Alltså, de videoserna jag lägger upp om Oculus Rift eller om Google Pixel får jag många visningar på. Alltså många, ja. Men jag får liksom alltså 39 visningar på en dag. Och då ska vi tänka på att jag inte länkat här till någon. Nej. Så att då är det helt främmande människor som hittar de här videoserna. Så det är ändå... Det är de du vill att, det är de som ska hitta det egentligen. Ja. Eller nej, jag har till och med 53 visningar på en video som jag la upp igår faktiskt. Fan, vad är det här? Någon som har suttit. Oj. Det är nu jag ser att det är historik på ens YouTube-konto. Det var ju pinsamt. Typ, top 10 pop songs from 2000. Jag sitter och kollar. Oj. Hey, nu har jag fan 105 visningar på min unboxing av Oculus Rift. Nice. Alltså det känns ju inte så overkligt att om man fortsätter att lägga upp videos så lär man ju få upp mot 1000 visningar per video inom typ ett halvår kanske. Jag ska försöka googla på lite grejer som på dina titlar. Jag bara, jag skulle vilja köpa en Pixel 2. Okej, vad är jag säker på? Pixel 2. Men jag vill ha liksom en svensk, för jag är lite så här, jag hatar ju folk. Så jag tycker Pixel 2 Sweden. Du är på fjärde plats. Ja. Den som är först har nästan 8000. Den som är på tredje plats har 3,6 miljoner och det är inte någon från Sverige. Men, ja, men den första är ju Google Pixels officiella. Den andra är MKBHD och han är jättekänd. Och sen är det ju faktiskt jag. Så om du söker på Google Pixel 2 och Sweden så kommer ju jag upp. Ja, det gör du. Nej, nu hamnar du längre nu när jag sökte en gång till. Så jag menar, det finns fan en stor chans att jag kanske får ganska mycket views om folk söker på Google Pixel 2. Nu testar jag Paranormal Activity. Fan, sen VR, det skulle jag vilja se om någon kör. Oj, jag råkade stava fel. Så, du är på. Scrollar.
Scrolla, jag hittar inte rätt. Du, om du söker på Google Pixel 2 in Sweden YouTube, då kommer min video också upp på Google. Oh, Ja, bra. ja. Fan sjukt. Tyvärr verkar det vara väldigt många paranormal activity i VR. Till Ja, och med jag vet. PewDiePie har gjort det. Jo, I know. Och Jacksepticeye, Ja. John Wolf och Polished, ja, IGN har också. I know. Jag hittar inte dig. Vet du vad jag Vi tror? tar. Jag tror att det finns en stor, jag ser en jävla möjlighet, en opportunity nu. För i vår, hör och häpna, så kommer de släppa Skyrim till VR på dator. Holy fuck. Och om jag är först, om jag köper spelet samma dag och laddar upp video samma dag, då lär man få en del views. Det enda. Ja. Du borde nästan lägga upp nu PUBG Mobile. Så behöver du inte ens spela. Säg bara att det laggar skit. Ja, det ska jag fan också göra. Det är skitbra. Det är så här, för grejen att det är ändå så saker jag tycker är kul. Jag skulle tycka att det är kul att spela in Skyrim. PUBG Mobile skulle vara kul att göra en video om. PUBG Mobile Rant ska jag fan skriva. Ja! Fan. Folk har redan lagt upp. Och här Ja, är ju. jo, men alltså. Nu är för sent. Det är ändå så här att man får ju samla på sig videos. Alltså du måste ju liksom ha ett bibliotek lite grann, känner jag. Ja, jo. Det är också så här frågan. Ska man satsa på kvalitet i videoserna och lägga upp typ en i veckan, eller så ska man göra liksom, alltså kanske inte lika mycket redigering på videosarna, men att du lägger upp en, alltså typ 3 eller 4 i veckan. Ja. Det är frågan också. Jag vill ju se kvalitet, men vad fan. Jo, men alltså du ska tänka på, vad är kvalitet? Kvalitet för mig är bra ljud, bra bild. Och sen att det är, vad heter det, typ bra redigering, alltså så här roliga, bättre frekvenser och alltså, vi pratar inte om att innehållet förändras så mycket, utan att jag pratar om samma sak, det är fortfarande jag som är där, men att det är kanske fler kameravinklar, att det är liksom. Aha, okej. Så. Ja, alltså det kan ju bli lite monotont om det är en och samma kameravinkel. Om det inte liksom spicas upp. För då måste du vara jävligt intressant. Det är ju ofta så det brukar Jo. Problemet är att redigering tar sån jävla tid alltså. Att spela vara. Jo. in tar typ, men det kan ta ungefär en halvtimme. Redigera, det tar minst 1,5 timme. Det är där man lär sig göra det snabbt som de här prosen Du vet, PewDiePie har ju 2 personer som redigerar hans videos åt honom. gör. Åh, fy fan, såklart han. Alltså inte en, utan 2. Ja. Men Ja. du är ju bra på Paladins. Ja, det var man väl. Ja, de ska Men ju släppa det snart. ja, det kanske man Då skulle lira. kan du ju vara på hugget och göra bra ifrån dig. Ja, fan. PUBG release date. Eller Paladins menar jag. Paladins. Det är fortfarande. Det var allt för idag. Lämna en like om ni tyckte att det var intressant.